Det finns fler fynd i rättsläkarens obduktionsprotokoll som talar för kvävning genom inandning av kräks maginnehåll till lungorna. Den korta grunden för inställningen är att dödsorsaken enligt vår uppfattning inte är kvävning just genom strypning. Min klient har inte strypt målsägaren till döds. Ett kortare stryptag är inte dödligt. Det finns fler fynd i rättsläkarens obduktionsprotokoll som talar för kvävning genom inandning av kräks maginnehåll till lungorna. Det finns fler sådana fynd än fynd som talar just för mekanismen strypning. Avsaknaden av fynden för strypning förklaras av den kvävningsmekanism som jag anser, nämligen då att det är inandning av magsäcksinnehåll till lungorna, och det kvävs man också av.